Ja, så ska vi då återgå till den spännande amerikanska musikalfilmen Sound of Music. Lennart! Just det, jag visste att det var något jag hade glömt alltså. Förlåt Lennart, jag höll på att glömma dig helt och hållet. Eftersom det är julafton så ska vi öppna den 24:e luckan i julkalendern innan vi gör någonting annat. Sound of Music fortsätter alltså efter julkalendern med Lennart här.